Välkommen till denna specialversion av Tema Poet, där vi möter en poets tankar förmedlade på ett nytt sätt. Marie Fredriksson, hon förde en mångårig kamp mot den hjärntumör som till slut avslutade hennes liv. Hennes inre styrka och musiken som blev för henne en kanal och tröst var två av de saker som definierade henne. Ännu doftar kärlek, en av hennes låtar från debutalbumet, framförde Marie under prinsessan Madeleines vigsel i Slottskyrkan i juni 2013. Och samtidigt planerar Marie Fredriksson boken om sin kamp. Jag vill att folk ska få veta, säger hon i förordet. För ingen som inte har varit med om detta kan fullt ut förstå. Förstå att även om den där hjärntumören gick att operera bort, så skulle den kunna komma tillbaka trots strålningen. Och då skulle den kanske inte gå att få bort. Hur lever man med en dödsdom? För Marie blev lösningen att bevara det normala i allt det sjuka. I omsorg om barnen, i fortsatt arbete med sin musik, med texter som handlar om glädjen i att vara levande. Om tro på en morgondag som du kanske inte kan se. Förtvivlan, kärlek, längtan efter hopp om ljus. Denna kraft finns i alla oss människor. Vi kanske inte behöver plocka fram den så tydligt som Marie, men livskampen, den upplever vi alla. Ärren på vår kropp, både de som är synliga och de som finns inuti, de blir en provkarta över livet. Välkommen att dela en stunds vila från den kampen, att andas ut en stund och fylla på energi. Thank you.
Att drabbas av kriser och motgång kan få oss att stanna upp och reflektera över livet. Varför drabbar detta mig? Hur ska det gå nu? Det där livet som bara verkar rulla på i svindlande fart, bromsar in och sträcks ut i evighetssekunder. Vem ska bära allt detta som jag inte klarar själv? Hur ska jag kunna känna hopp om morgondagen när allt omkring mig känns nattsvart och tungt? Marie skrev om den kärlek som mötte henne under sjukdomsperioden. Hur bönekedjor bildades med önskan om att hon skulle tillfriskna. Hur hennes kamp mötte andras och uppmuntrade henne att fortsätta. Hur hon kunde känna att andra bar i bön och närvaro. Hur människor runt henne visade på en kraft större än oss själva. Så tänker jag att det är i kyrkans gemenskap också. Vi är sköra varelser med alla våra brister och tillkortakommanden. Men tillsammans så visar vi på någonting större än oss själva. Något som förenar och bär oss i kärlek. Thank you.
När kriser och katastrofer drabbar oss är det som att världen stannar upp. I vardagen så är det ju bara allt för lätt att springa med, att bara se det som ligger närmast för våra ögon. Hämtning och lämning, inköp och tvätthögar. Vems tur är det att tömma diskmaskinen? Perspektivet blir både långt och kort när det oväntade inträffar. Längtan tillbaka till det normala möter det vidgade perspektivet. Du stannar upp. Du inser att den tid du har just nu, den kommer aldrig tillbaka. Glöm inte bort dina drömmar. De där du en gång bar i ditt hjärta. Så länge du känner, du lever.
Du har din stund på jorden, oavsett hur den ser ut. Och vi vet ju aldrig riktigt vad som väntar runt hörnet. Det enda vi kan önska och hoppas på, det är ju att den stund som är vår, att den ska vara till mening. För oss själva och för varandra. Trots ditt tvivel på dig själv, vet att du är älskad av den vars namn är kärleken. Den kärleken som du får bära vidare ut i världen.
Till den Gud som alltid väntar på oss får vi komma. Först med allt det här som skaver och hindrar oss från att älska oss själva. Vi får lämna allt mörker, all vår smärta och brustenhet till den som vill göra oss hela. Vi får be vår överlåtelsebön. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. En dag är vi slutligen på väg mot någonting okänt som väntar oss. Och fram till den dagen så får vi leva i all vår skörhet. Vi får ta emot all den kärlek som strömmar mot oss från Gud. Och vi får dela den vidare till varandra. Och med dig ut i världen som väntar på dig, ta emot Guds rika välsignelse. För Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig sin fred och sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Logan.